Nu är det kväll, söndagskvällen här i Rådhus. Vi bor ju nära havet så att det kommer lite vindar in från havet då. Så då ser ni mitt hår fläktat utanför. Jag var och ätit mat, vid 6:30 åt vi mat. Vi blev lite god efterrätt. Ja, så gick vi på den här sidan. Sen gick vi, sattes på balkongen. Fanns man kan tända en lampa här på balkongen så det är mysigt att bara sitta här och ta det lugnt. Titta lite på film. Vi ska se det här Lasse Berghagen. Han har ju kommit ut med ett program. Eller den var visste ju inte om de skulle sända det programmet. Men nu så ska de sända det. Det är så mycket mer. Det är kväll och vi har rest idag och man är trött och lite så. Men jag ska väl gå in och göra Daniel lite sällskap. Tänkte jag. Och ja, så blir det väl gå och lägga sig. Sådär. Vi hörs imorgon. Hej då! Du har gett svenska folket så mycket kärlek genom alla år. Och hela den här kvällen. Dags för oss att ge tillbaka. Så den tillägnas dig. Tack snälla. God morgon, god morgon. Idag är det måndag och andra dagen här på Rådhus. Ja, vi kom ju igår på dagen så vi hade nästan hela dagen på oss igår också. Men idag är det måndag. Vi har varit ner och ätit frukost. Och jag kan säga att jag är så trött. Och jag tror att det syns i mina ögon. Alltså, jag är jättetrött. Jag vet inte om det är för att vi hade en resdag igår som gör mig trött. Jag sov jättebra i natt. Det var lite först jag hade lite problem att sova. Men sen när klockan var efter 12 så somnade jag. Eller 1 var hon och snarare 12:15. För att vi ligger ju en timme före här. Så när klockan var till exempel 10 här så var klockan bara 9 i Sverige. Men vi har varit nere och ätit god frukost i alla fall. Jättemycket att välja på, bröd och yoghurt och ostar och frukter och efterrätter, flera olika sorter och ja, det finns otroligt mycket att välja på. Och vad var det mer jag tänkte på? Jo, så var som typ nästan som plättar de stod och stekte så man kan ha lite grädde eller om man eller inte grädde utan man kan ha lite såna här typ chokladkräm på eller sånt där. Jag kommer inte ihåg vad det heter. Ah, strunt i samma. Jag ska nog gå och lägga mig lite igen tror jag. Men tack så länge från oss här i Rådhus. Hej då! Jag har legat och vilat en stund för jag var jättetrött så jag har sovit lite grann. Nu är Daniel ute på en promenad och jag ska göra mig lite ordning så tänkte jag gå ner och sätta mig vid poolen en sväng. Sitter här lite i skuggan med solstolen i poolen. Jag ligger lite bortanför poolen, den är liksom lite längre ja, mot buskarna. Och här borta finns det en liten barnpool också som är, det ser ut, står 1,50. Så det är för de här allra minsta barnen som kan bada där. Och här har de en pool för med både grund och lite djupare tror jag. Jag kommer inte ihåg hur det var sen förra gången men jag ska gå i och känna sen får vi se. Och så. Men här ligger jag i alla fall i en skön solstol i skuggan än så länge.
det är ganska mycket folk och det är ganska mycket solstolar som det finns, men det är ganska så stort område det här också, så att ja, man kan vara liksom lite överallt. Och här blåser inte lika mycket på våran sida mot havet, det blåser lite mer, men här är det lite mera vindstilla. Det känns bra att vara här och ja, får se. Jag ska filma lite från poolen också sen, så vi får se. Då har vi ätit mat, lite lunch här på hotellet. Så nu är man sådär mätt igen. Man äter både mat och lite så. Och nu så ligger vi, ska vi ta en liten vila här ute i poolen. Så där, nu har vi varit och först var vi åt lite mat, lunch, och sen har vi varit nere vid poolen och tagit lite glass och solat och doppat oss i poolen faktiskt, som ni sa. Jag kände mig lite piggare nu i alla fall än vad jag kände mig på förmiddagen. Men det var skönt att få vila lite, som sagt. Hej! Vi är ute och går vid hamnen här i Rådos. Det är måndag kväll. Det är ett bröllop. Där ser ni ett brudpar. Nu sätter lite katt här uppe. Hej! Från Rådos igen. Vi har ätit frukost i vanlig ordning. Idag sov vi till 9 faktiskt, så det var väldigt skönt. Så då gick vi upp direkt efter där och då hann det bli lite folk där nere då vid frukosten. Men nu är man så mätt i magen och av allt man äter. Kära någon vad man äter. Ofta så när det gäller efterrätter så fanns det 15 olika efterrätter. Ta en liten bit av varje sak liksom. Både till lunch, till frukost, lunch och middag som vi har liksom betalat för då, så att vi har ju all inclusive. Man får säga som Sune i Grekland som trodde att det var all inclusive på utanför hotellet, så han gick och sa all inclusive, ja men allt är inte all inclusive, du får betala om man går till någon affär. Det är restauranger i poolområdet här som man kan välja på, det är ju grekisk, italiensk och
ja, man kan väl få boka innan då om man vill. Nej, men jag tänker att det är ju, vi är ju här en vecka, man får väl unna sig lite liksom. Det är ju rätt att göra när man är borta så här. Igår så var det en person och kort på alla som gick förbi som skulle till matsalen där vi äter. Och de korterna har kommit idag, så vi var ner och köpte dem, eller vi fick hämta ut euro för att de tog inte på kort. De tar inte på kort. Så då fick vi hämta ut så här euro som vi kan betala. Det kostar 16 euro ungefär. De hade tagit 4 kort och 2 av dem tyckte vi blev bäst, så de köpte vi. Med en bärbar liksom sån där som man liksom kan se ganska mycket. YouTube kan man se, och man kan se någon kanal som går att titta på svensk TV. Däremot går det inte att se SVT Play, för de har inte tillgången, det går inte. Morgon. Eller god förmiddag. Klockan är nu strax efter 11 här i Rådos, och klockan är 10 i Sverige. Idag är det riktigt, riktigt varmt här faktiskt. Det är riktigt varmt. Alltså det blåser, det fläktar inte lika mycket idag, utan det är väldigt vindstilla. Och det känns att det är att man kan inte ligga i solen för länge, för man måste i och svalka sig i poolen. Så jag har varit i en gång nu och svalkat mig. Och det är ju som sagt väldigt kallt i poolen, men den här gången så försökte jag bara liksom att hoppa i så snabbt det gick, för att visst det är kallt, men det är några sekunder, sen går det ju över. Så man tänker i Sverige där det är höstkallt liksom, så har vi det väldigt somrigt här. Så idag får man se till att vara i vatten väldigt mycket. Idag känns värmen mer genom att det inte blåser eller fläktar.
Idag är det onsdag när jag pratar med er. Nu har jag bytit plats till skuggan. Så att jag har bytit plats till skuggan och är under träden här. Det är ett par träd här som står för solen. För jag tyckte att det var så hett i värmen i solen. Men Daniel är kvar i solen. Han tyckte om och han ville ha sol. Men jag kände att jag ville lägga mig lite i skuggan så att jag kan liksom... Ja, men här kan man ju typ ligga och läsa och sådana saker. Och så kan man ju se lite bättre. Alltså, det är varmt fast det är skugga. Där har vi Daniel. Hej Daniel! Hej Daniel! Hej hej! Här. Jag hoppade en gång och badat faktiskt. Och den här gången så bara kastade jag mig nästan alltså för att... Det var så varmt. Och nu ska vi verkligen inte klaga. Det ska vi verkligen inte göra för att i Sverige där är det höst och kallt just nu. Så man ska verkligen inte klaga när man är här. Och det är... Ja, man får bada mycket när det är så här varmt och så. Det är helt vindstilla idag. Gå lite och titta lite på kvällen. Tittar vi lite på mörkret och kvällen och sådär. Man kan lona den ibland. Do you have anything sharp or something key or something? Because okay, see what I say. Till solsidan. Vi trodde att det var en biograf, men det kanske det inte är. En spelhall, solsidan står det. Här är väl lite... Tack för att ni tittade. Tumma gärna upp filmen om ni tyckte den var bra. Hej! Idag när jag redigerar den här filmen så har våran folkkära Lasse Berghagen gått bort. Och i den här filmen så visade jag några klipp om honom i ett tv-program som sändes i förra veckan när vi var i Rådås. Så att det här blir lite minnesceremoni samtidigt då. Vi tänker jättemycket på Lasse Berghagen och ja... Det är en sorg att han inte lever längre. Det här får också bli en minnesvärd film om honom. Det var ju bekant, men texten var lite ny. Den var ny och jag kände mig verkligen hedrad.
Verkligen. Ja. The bottom of my heart. Ja, vad härligt. Lasse, du har gett svenska folket så mycket kärlek genom alla år. Och hela den här kvällen, dags för oss att ge tillbaka. Så den tillägnas dig. Tack snälla. Det blir en Fredriksson! Ja, vi kan göra människor. Vi gör en Fredriksson. Ja, så hette han. Alla vet om Lasse.